Idag gästas gästas Maxtent av Mikael Diamant. Mikael driver bloggen New Traditional Architecture och är medgrundare till Arkitektupproret. Välkommen till Maxtent, Mikael. Tack så jättemycket. Jag måste lägga till det här. arkitekturupproret. Arkitektur du är inte den enda som gör fel. Jag ber, alltså det, det är många som gör. Men det är viktigt att poängtera för att vi vill belysa att vi är öppna för alla. Det ska inte vara någon arkitektklubb, utan det är allmänheten som har rätt att bestämma hur den, den omgivna bebyggda miljön ska se ut. Mm. Så därför så måste jag poängtera. Absolut. Det var Ja, Nej, men det är helt lätt. Det Vad var det är var i sin The devil is in, is in, is in the details. Mm. Men vi kommer in på dig alldeles strax. Eh, anledningen till att jag har bjudit in dig här idag är att jag såg dig på, på YouTube. Mm. Faktiskt, jag är själv eh, YouTuber och har YouTube-kanal. Det mm. dök upp ett, eh, ett klipp på dig i flödet. Jag tror det är han som leder upproret då. och arkitekturupproret. Mm. Arkitekt mm. mm. eh, där ni gick omkring i Haga, alltså i Solna i Stockholm ja. och tittade på ja, den nya posterboy-stadsdelen i Stockholm ja. egentligen. Som, som Stockholms stad är jättestolt över. Som är vetenskapsstaden, som är framtiden. Och det är jävla dystopier <laughs> rent ut alltså, Det är så fruktansvärt. Alltså, det är så många fel. Alltså, både Nya Karolinska, de som jobbar där, tycker att det är en dålig miljö. Själva byggnaden internt. Men sen också framförallt externt. Det är ju ingen förlängning av stan. Alltså, det är ingen som känner att det är liksom en del av innerstan. Utan det är precis som alla andra de här nya stadsdelarna. Det marknadsförs som nära den riktiga staden. Varför har man inte byggt riktig stad på den plats som skulle vara stad? Så att det, det finns så mycket tragiskt med Nya Hagastan men det är också väldigt symptomatiskt för hur man bygger i Stockholm, Stockholms självskadebeteende. Mm. Så att det, ja. Ja, och jag, jag bor ju i Växjö och där har vi haft eh Ja, bland annat har vi haft Sveriges fulaste hus. Mm. Det är en Ica, ja, Ica Kvantum tror jag, med studentbostäder. Grattis! Ja, när, när man kör förbi där då tror man ju att man har hamnat i ja, en DDR. Det är stål. Man ser knappt att det är ens hus. Det är bara en, en stålkonstruktion. Och där inne bor människor. Och jag själv har ju inget, eh, inget konstintresse så på det sättet. Men, men har börjat utforska det här med, med ja, vad ska kalla det skönhet och i drag. Man drar mm. sig till de här gamla husen. Mm. Mamma och pappa båda bott i omgångar i sekelskifteslägenheten mm. med den här höga takhöjden och, och ja, vackra fasader utan att mm. vara ja, pretentiöst. För ibland så tror jag man mm. som utomstående lite mm. ser på konst lite som lite pretentiöst. Men, ja, man, modern konst eller modernistisk konst, skulle jag säga den är ju pretentiös. Därför att den måste du ha på något sätt några form av märkliga specialkunskaper så att du kan säga massa konstiga platityder. Om du tar alltså det som, det som Gäller för liksom klassisk skönhet, klassisk konst och klassisk arkitektur. Du behöver inga, ingen terminologi. Det är klart om du kan liksom, historien, vet vad symbolerna uttrycker och sånt där, att du får en rikare upplevelse. Men du behöver inte kunna ett dyft för att njuta av det. medan modernistisk konst, liksom, alltså var, någon som har klistrat en banan på en vägg. Alltså det krävs att du liksom vad säger man, månglare, snake, oil salesman. Alltså, du, du måste kunna uttrycka så mycket nonsens. Mm. Och så tävlar man i vem som kan uttrycka mest nonsens. Och så låtsas alla förstå. Och ja, det, Jag drar liknelsen ofta, men det är ju verkligen kejsarens nya kläder. Mm. Alltså, och det är det som är grejen. Du ska aldrig, och jag vill säga det till alla, att man ska aldrig känna att bara för att jag inte kan all, all terminologi och sånt där så har inte jag någon rätt att uttrycka mig i min byggda miljö. Det har du absolut. Det du känner, alltså du har konsumerat skönhet hela ditt liv. Du har bara inte tänkt på det aktivt. Alltså procent av alla människor har inte arkitektur som specialintresse. Men vi omges det varje dag. och Vi dras till vackra miljöer. Vi åker till Italien på semester och tycker gud vad trevligt och fint det är här. Sen kanske man inte reflekterar på varför jag tycker att det är, det är så fint och trevligt. Men du dras ändå till miljöerna. Och så är det i hela Sverige. Så är det i Växjö också. Ni är väl antagligen några vackra platser, några vackra byggnader som alltså man har inte förstört, som alltså man har gått hårt fram i Sverige. Mm. Um, och där vill alla människor synas och där finns en trevlig litet kafé eller, mm. liksom, eller något sånt där gammalt café som människor gillar att vara på. Mm. Så att, ingen ska skämmas för bristande kunskaper eller vad ska man säga, framförallt termer att, att uttrycka sig. Man har rätt att tycka och framförallt det man känner ska man ta på allvar när det gäller arkitektur. Alltså, politik vill vi ha utan känslor. Men arkitektur vill vi ha med känslor. Mm. Och framförallt inte kontroversiella känslor eller provocerande känslor. Vi vill ha positiva känslor. Så alltså när du går i en miljö så ska du känna, gud vad trevligt det är, vad fint det är, vad glad jag blir. Inte, det här är en provokation. Men fast kan vill se en provokation varje dag? Liksom. Så det, ja, om vi tar liksom vad som snackas i arkitekturvärlden nu. Att det... Mm. Ja, det var ett litet utlägg. Absolut, här, ja, men, nej, men, jättebra. Och, och jag tänker vi skulle utforska det lite här idag. Mm. Men innan vi hoppar in där, lite kort om dig Mikael, Vad, vem är du? Ja, Det är en bra fråga, Det är nästan svårt att svara på själv. Va? Nej, men jag är... Jag... Jag jobbar, jag är inte utbildad arkitekt. Jag läste läst en gång i tiden. Men mina intressen är liksom, jag är intresserad av historia, social antropologi och demografi. Sånt där jag skulle kunna bo på universitetet. Men det finns ju inga pengar i humaniora i Sverige. Alltså, har man läst teknik så har man det ju bra förspänt för sig. Min etnologilärare, det första han sa på första lektionen var Läs inte det här för då kommer ni inte ha något jobb. Det krossade mitt hjärta på en mm. gång. Liksom så här. Um, så att jag har väl massa sådana intressen och kände att jag, ville liksom, jag var intresserad av arkitektur. Men jag var så naiv, jag trodde ju att gud ska man bli arkitekt måste man ju kunna rita. Och ja, det behöver man ju om man ska bli den arkitekt som jag vill bli. Mm. Uh, men sen när man ser vad arkitekterna gör så behöver man definitivt inte kunna någonting. om man ska Räta linjer. Ja, linjer och lite CAD och dra ut. Liksom så här. Uh, så att, ja, född i Småland faktiskt också. Döderhult utanför Oskarshamn. All right, Pappa, Homer Simpson, nej, han jobbade uh -huh. kärnkraft här. Kärnkraftsinspektion, mm. liksom, pensionerad sedan några år men jobbade fram till rätt nyligen, liksom innan corona. Uh, Stockholmare sedan tre års ålder. Både först på Söder och sen Sollentuna centrum och, och sen så styckade jag av massa tomter i Uppsala för det var så dyrt att värma upp här. Så uppvuxen i träförorten. Mm. Um, och sen, ja, jobbat familj, har en dotter som är 16 år. Och mer kan man säga om mig? Ja. Jag är så van att prata om ämnet här och mm. reflektera över mig själv som ja, person. Ja. Nu bor jag i Danderyd i alla fall igen. Här då. Mm. Uh, inte så, i Haga. Inte i Haga. Jag sambo med en underbar kvinna. Här. Mm. Så att det, ja. mm. Jag jobbar till dags med, med personal. Uh, mm. Inte HR men personalrelaterat. Det är väl det jag har gjort de senaste tio åren. Och så parallellt så jag har jag drivit det här liksom arkitekturupproret. Eller jag har inte drivit, just arkitekturupproret har jag inte drivit. Det är mer en skapelse. Eh, Om jag, man, vi kan jag, väl börja ja, där. Vad, vad är bakgrunden till det? Ja, jag kände väl liksom att jag behövde få... Alltså, det var ju så knasigt. Alltså, förstår du? Det var en så här, känsla som man fick redan i, i tonåren. Så här, man åkte inte i stan och skulle man spela så här, laser games med kompisar. Och så konstaterade man liksom, att alla gamla hus var fina. Jag hade mm. inte heller några fina termer att uttrycka det för. Liksom, alltså, de var gamla hus var fina. Mm. Och sen som alla 60-tal var så å apfult ah, verkligen. Så här. Och man fattar ju liksom ingenting. För i skolan läste ju, du, du förstår ju Sverige, så här 1910 personer i en enrummare och så hade man inneboende dessutom här mm. och allt var jättefattigt och sen blev vi världens rikaste land. Men tittar du på arkitekturen så verkar det vara precis tvärtom. Mm. Alltså det är ju inte bara Stockholm. Åker du upp till Norrlands inland så kommer du hitta helt fantastiska offentliga byggnader i, i, i städer som hade kanske 1500, ja de kan inte ens klasser som städer, 1500 invånare för 100 år sedan. Folkhögskolor och kyrkor och en det ena, än en det andra. Så att det här fattiga samhället för 100 år sedan skapade liksom, bestod någonting beständigt. Vackert och beständigt. medan det här jätterika samhället bara skapar massa fulhet och banalitet. Vad beror det på då? Ja, det, det, det är ett längre svar. Mm. Men kort och gott är det ju egentligen att, att arkitekturskolorna har liksom kapats av en ideologi som har varit väldigt framgångsrik i att både, att både ta över alla institutioner och sen behålla makten. Så att de går ju inte att reformera. Systemet är liksom själv, självrekryterande och, och själv, självgående vid det här laget. Utan det man kan göra att man kan skapa nya institutioner. Och sen får man väl dra historien av lärdom och vakta de institutioner som inte tas över av modernister igen. Så att det började med några radikala och man, man hittar på massor med olika anledningar varför de här radikalerna lyckades ta över arkitekturhögskolorna. Ja men de var chockade av första världskriget och det var så hemskt så att eh, nu blev alla, cynis alla cyniska och därför så skapade de modernism. liksom så här. Alltså, det håller ju inte. Alltså, det är inte första gången det varit krig och ödeläggelse i människans historia. Sverige har varit ganska hårt ödelagt. Jag tänker stora nordiska kriget, ryssarna brände i varenda stad längs liksom. ja. kusten. Ändå fortsatte vi att bygga vackert efter det. Liksom. 30-åriga kriget, var tredje tysk dog. Ja, de byggde upp det rätt vackert igen. Liksom, så här. Och, och så kan vi liksom fortsätta i historien. Så att, men det är i alla fall den, den gängse förklaringen, liksom, hur modernismen fick legitimitet bland arkitekterna. Att på något sätt att efter det här så, så kan inte ingenting återgå till det normala. Och nu ska vi bryta med allt det gamla för det gamla representerar någon form av ondska. Alltså, mm. för det klassiska representerar det här borgerliga äh, aristokratiska samhället som vi vill komma ifrån. Alltså det kanske var legitimt att man ville komma ifrån det. Men ska man komma ifrån det genom att skapa liksom dysfunktioni och, och fulhet? Det, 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 liksom hela det håller inte. Nej. Men de var framgångsrika på sin sak, på att sälja in sin sak. Sen kom de in på arkitekturskolor. De var tolererade. Men sen gradvis när de fick positioner och sånt där så såg de ju till att det blev ett, alltså de rekryterade sina. Och till sist så är ju liksom varenda skola i princip på jorden domineras av alltså modernister. För det är ju mycket mer, allt är mycket mer Kontakten är ännu tätare idag än vad den var för hundra år sedan. De var täta för 100 år sedan och ännu tätare idag. för de senaste 70 år efter kriget liksom. Så att de har tagit över skolorna och sen blir det ett självrekryterande system. Till början så de indoktrinerar studenterna. Uh, och sen blir det som så att bara studenter som kanske gillar att göra konstiga lådor kommer söka sig till arkitekturutbildningen. Idag om du gillar klassisk arkitektur så är det fler som söker sig till dataspelsbranschen och blir grafiker där och skapar fantastiska fantasivärldar. Mm. Ja, för Det var min, min mm. följdfråga, där, att jag tänker mm. att om man, om man har det här intresset av att skapa någonting vackert, för, jag tittar också, apropå mm. YouTube, jag, en, en man som åker runt bland olika eh, länder i världen, bland annat mm. åkt mycket i Östeuropa. Och mm. Man behöver ju inte ens gå in i miljön, det räcker att han filmar ifrån eh, sitt ja, han åker i tåg ofta. Mm. Eller, det räcker att han filmar från tåget för att man ska mm. känna den här dystopin. Jag tror ingen människa tycker att eh, miljonprogramshusen är vackra. Jag tror ingen går, går där och känner liksom att det här är... Så det känns ändå som att det är någonting mänskligt att man, att man inte tycker det är särskilt. Ja, det är mänskligt. Ja. För det, är, det är biologiskt. Alltså, det finns många, många förklaringar. Vi kan gå in på liksom skönhetsbegreppet. Men, men arkitekterna är stenhårt ideologiska. Stenhårt ideologiska. Det är 1984 som gäller. Alltså, indoktrinationen är ju så hård att de har två saker kännetecknande liksom modernismen. Det är det att först skönhet är banalt. Och det är relativt. Och om du anser att skönhet är både banalt och relativt, mm. då kan du inte skapa någonting vackert. Nej. Det är nummer ett. Mm. Och om du är ett byggbolag, och jag tänker inte klandra byggbolagen någonstans, det är inte deras fel någonstans. Byggbolag har alltid varit giriga. Mm. Vinstmaximerande. Det, ja, men vinstmaximerande. Det är mm. deras, förstår du, de, de är ett företag, de är vinstmaximerande. Det har de alltid varit. De bryr sig inte om du bygger tinnar och torn eller om du bygger en fyrkantig låda. Utan de kommer ju göra det som är vinstmaximerande. Det är kanske till och med är enklare att bygga, bygga en fyrkantig låda än tinnar och tom. Det kan det vara. Mm. Men de hade kunnat göra vinst och bygga tinnar och tom. Mm. Alltså det, det, liksom, det, det är inte kopplat till det. Men det är klart utifrån dagens premisser som skönhet är relativt. Smaken är som baken. Vet, allt det här nonsenset du har. Ja, det passar ju dem som en hand i ett handske. Mm. Ja, då smäller vi upp en fyrkantig låda. Mm. Ja, men jag tycker det är fult. Ja, men arkitektur är alltid väckt kontroverser. Alltså de, de, de kan bara slänga med platityder. Och så går det ju inte att kritisera. Så det är ju vad modernisterna har gjort. Liksom. Så att de har infört den här relativismen som passar byggbolagen. Samtidigt har de tystat politikerna. För om du har en åsikt om arkitektur, särskilt som politiker, så är du ju nazist. Alltså Adolf Hitler hade åsikt om arkitektur. Så därför är alla mm. som har åsikt om arkitektur är nazister. Mm. Och det här låter ju helt sjukt. Men testa. Jag har ju debatterat om arkitektur i tio år. Jag tror på i varenda, oavsett vilken modernist jag pratar med, vilket land jag pratar med er om så måste jag dra upp mina döda judiska släktingar för att mm. annars får jag en naziststämpel på mig. Mm. Det är så extremt det är. Mm. Så att det är liksom de, om du inte har det här, nu har jag racecard, alltså mm. min mamma är judinna, mm. liksom eh, om du inte har racecard ja då, då är det ganska jobbigt liksom att bli, bli brunsmetad där Bara för att du vill ha en vacker bostadsmiljö. Men det är det, de vill inte diskutera sak, man angriper person på en gång. Mm. Och det har ju provocerat mig ännu mer. så att Jag har är, jag är ju radikaliserat mm. de senaste tio åren. Just på grund av att de är så, alltså de är så jag, jag vill nästan kalla det för ondska nu. Mm. Här, liksom så här, att du inte vill ha en sund debatt. Vad skapar en bra bostadsmiljö? Hej, jag vill ha klassisk vackar arkitektur. Du har högerextrema åsikter. Va, vad är det? Vad är, alltså, ja, är kopplingen mm. någonstans? Men alla kan ju prova det här. Och alla kan också prova det här med relativismen. Fråga om ni har en arkitekt. Men, Sätt en vacker byggnad bredvid en betongbunker och så fråga personen vilken av de här byggnaderna är vackrast. En icke-arkitekt kommer svara på en gång. Ja, men det där är där vackrast. det Arkitekten kommer prata massa nonsens om funktion och väga in. Han kan inte svara, för att de har blivit så hårt skru alltså indoktrinerade att det inte finns något, något objektivt vackert. Så därför kan de inte svara på vilken byggnad som är vackrast. Mm. Men det här med, med skönhet, jag, jag tror när det gäller människor så har man gjort eh, undersökningar just mm. på, på symmetri och, och, mm. och sånt. Och, och där har man ju, trots att det är de olika kulturer, så har man ju ja, hittat eh, drag hos människor ja. som är liksom objektivt sätta, det här är av det andra könet kommer att tycka att den här personen är ja. mer eller mindre vacker. Så alltså det, ja. det är inte subjektivt egentligen. Det är inte subjektivt Nej. någonstans och det ser man på dejtingmarknaden. Alltså det har en massa sådana här datingundersökningar på datingsajter här mm. liksom olika. och USA är ju intressant så att de, har ju, de delar in människor i ras där. Så, att, så att där då mäter du statistiskt liksom så här hur folk dras till varandra. och sånt mm. där och då, Det finns väldigt tydliga mönster för vad människor gillar. Liksom så här och vilka det är så hemskt att prata om så här, egentligen borde vi inte göra det med olika parkombinationer. Som liksom är alltså svart och vitt och, och asiatiskt och sånt där. Men tillbaka till skönhet så finns det objektiv skönhet. Och det är därför det är så lätt för oss att åka vi till andra sidan jorden och titta på japansk arkitektur. Vi kommer att tycka att den är jättevacker. Mm. Det är inte vår kultur. Så det kan ju inte kallas för kulturellt liksom, betingat. Vi kommer att tycka att den är jättevacker. Om japaner åker hit och tittar på liksom Stockholm, de klassiska delarna, då, mm. kommer de tycka att det är jättevackert. Även fast det inte är deras kultur och de inte kan relatera till det. Så att det finns objektiv skönhet, och jag har inte gått in, alltså skönhet. Det filosofiska begreppet, det kan man ju gå in på. Men filosofi är ju alltid svårare att objektivt bevisa. Mm. Och vi lever ju i en tid när man måste bevisa saker som har varit självklara i tusentals år. Tyvärr är det så. Det, det är ju på gott och ont. Självfallet så ska man ju vara kritisk och ifrågasätta. Men, men den här tiden är ju unik på så sätt. Uh, att man måste bevisa massa en massa självklarheter. Liksom. När det gäller då så, kan man ju, så, så är det argument jag använder så är det ju läsbarhet. Alltså vi är ju savanndjur ursprungligen. Du ställer dig på två ben och du är på savannen. Du vill ha översikt över din miljö. Alltså du vill veta allting. Alltså du, du tittar ju när du går omkring på stan så identifierar din hjärna liksom på mikrosekund en massa olika saker. Fara, icke-fara, vän, fiende, partner. Alltså du, du letar, din, du skannar av hela tiden. Så den klassiska miljön och klassiska husfasader, det här kommer jag ofta till, att vi tycker om dem är för att de är så läsbara. De, de, är liksom, de är perfekta på så sätt att de är läsbara och eh, vad ska man säga, stimulerande på, för hjärnan på samma gång. Och hemligheten är ju fasadindelningen. Så att även om du har en byggnad som är från 1500-talet, 1600-talet, 1700-talet, 1800-talet, 1900-talet och det är en klassisk byggnad. Skalar av ornamentiken så ser de nästan likadana ut skulle jag vilja säga. För du har det här grundandet, du har en sockelvåning med en tydlig linje. Vad är en sockelvåning? Ja, det är första våningen. Så första våningen är lite kraftigare och sen ser du ofta en, en markerad linje där. Mm. Vi skulle kunna... Ja, alla lyssnare kan väl gå ut och bara titta här nu. Så titta på en gammal byggnad. Ni behöver inte tidsbestämma något, men titta på en gammal byggnad så ser ni att det finns liksom en, en tydlig markering första våningsplanet helt enkelt. Och där går en linje. Sen finns det ett mittparti mitt på byggnaden. Och det mittpartiet är också tydligt markerat här i mitten på byggnaden kan man snabbt se. Och sen finns det ett takparti på byggnaden och där ser man taket och där blir ofta fönstren mindre. Så att väldigt fort kan du se början och slutet på byggnaden och den här sockelvåningen den gör också att när du går på gatan att din blick hålls rak. Alltså den på något sätt så anpassar vi oss så att vår blick inte flackar upp och ner. Utan vi vi får, blir ihopsamlade. Liksom, vi, vi, vi får väldigt bra överblick över den här byggnaden. Vi kan läsa av den. Inga platta tak. Inga platta tak. Och platta tak i ett land där det regnar i sig sinnessjukt. Men, men det, då, man måste vara modernist för att komma på något så dumt. Mm. Liksom, så här. Och jag, jag har haft en utmärkt... för Min förra arbetsgivare tyckte väldigt, väldigt mycket om. De bytte ett nytt lager med platta tak. Mm. Och det läckte under vintern. Och det är bara så här, ja, ja, man bygger inte platta tak i ett land med mycket snöfall och, och sånt där. Och det har man inte gjort i Sverige fram till modernismen. Um, men men det, det var ett sidospår. Men då har du den här i alla fall, läsbarheten. Sen så, det kan ju vara väldigt tråkigt om det är bara är perfekt symmetri. Så det man gör på klassiska husfasader är att man har något som heter delsymmetrier. Så att du ser att det är flera symmetripar. Det är liksom det är inte en symmetri utan du har olika par liksom, på fasaden. Så att det kittlar gärna lite grann. Så att, utan, du behöver inte tänka på det, du reflekterar inte när du tittar på det. Det här är en läsbar fasad som stimulerar mig. Det är bara det intryck och den känsla det inger. Så att du blir liksom trygg och lugn och stimulerad av den här fasaden. För du kan läsa av den snabbt, alltså ingen fara. Eh, och den är lite stimulerande också för ditt sinne. Och då njuter du. Och då börjar du flanera. Och då är det plötsligt väldigt trivsamt. Mm. Där har du en stor del av liksom, alltså den icke-filosofiska biten av, mm. av skönhet. Och då, då lämnar vi, Om man då ska fortsätta lite på det på halvt filosofiskt, då lämnar vi lite det här söka faror och vi kan istället bli trygga och det i sin tur låser upp då, eh, kapacitet i hjärnan att, att tänka på andra saker och trivas. Alltså man ja. klättrar i Maslows behovspyramid. Lite om det, gör, det, ska, ja. det gör man. Mm. Alltså, den klassiska strukturen är inte egentligen att du ska märka den. Det ska vara en vacker bakgrund i livet. Mm. Och du tänker ju inte när du går i, i stenstaden, oavsett om det är i Växjö, eller Stockholm, eller i, i Rom eller i Bryssel. Så du tänker ju inte nödvändigtvis när du går och flanerar. Liksom du tänker ju inte på arkitekturen. Ibland så reflekterar du, hur vad vackert det är. Liksom. Annars är det en vacker bakgrund. Mm. Det är mer alltså, känslan, liksom det är precis, en känsla än ett objekt. Det är en egentligen. känsla, att du börjar gå långsammare. Mm. Alltså, du skyndar inte förbi, du vill inte förbi den här platsen långsammare, du känner dig trygg. Det är också lite mer med klassisk stadsplanering. Hur den skapar trygga utrymmen. Alltså där du känner att du har liksom en överblick på gatan och sånt där. Man kan säga att klassisk stadsplanering egentligen är egentligen den första feministiska stadsplanering. Därför att det finns inte alla de här konstiga hörnen som alltid finns i modernistiska miljöer där någon kan gömma sig. Utan du har väldigt bra överblick. Liksom och det skapar väldigt bra trygghet. Du, liksom, du ramar in gatumiljöer och så. Så att du alltid har bra överblick. Du kan se början, du kan se slut på gatan. Så att du liksom alltid känner dig trygg när du går omkring. Då slappnar du av, då njuter du och du tycker att det här är en bra miljö utan att en aktiv tanke eller analys eller någonting. Mm. Ja, det finns så många olika eh, vägar vi kan gå i den här intervjun. Men någonting som jag har reflekterat mm. lite kring, eh, vi pratade om modernism och relativism innan. Eh, det finns ju ett begrepp som heter postmodernism mm. också. Och där har vi tagit då, sanningen är eh, subjektiv. så att, säga. Ja. Alltså att vi, har, vi har kommit ifrån sanningen. Och, eh, mm. Det hänger ihop då, det är ytterligare en utveckling. Då från, från ja, Det är, är muteringen, alltså det är ju postmodernism. Alltså vad ska man säga? Postmodernism är ju en, är ju en stil också inom arkitekturen. Men, men om vi tar filosofiskt filosofiskt, så dagens modernism är ju postmodernistiskt. Filosofiskt mm. så är den det. Och det finns ingen sanning, allt är bara relativt. Och nu så har den muterats liksom till varje arkitekt är narcissist. Mm. Varje arkitekt ser sig som ett, som ett artistiskt geni och ska skapa någonting som ingen har skapat förut. Bra är liksom det sista attributet som man bryr sig om. Utan det här har aldrig skapats förut. Då får jag krädd. Och vilka jag bryr mig om, när jag får beröm av, av allmänheten Nej, de fattar ingenting. Ja. De är säkert, har säkert påverkats av nyliberal fascism mm. eller något sånt där. Så att de förstår ingenting. Utan det viktiga är de andra svartrockarna. Liksom. Alltså de andra arkitekterna. Att de ska ge mig en ryggdunkar. Mm. Och så ska min bok här vara på en coffee table du vet, i vardagsrummet. Med svartvita kartor. Så kan man ge varje byggnad objekt. Och de är fixerade vid objekt. Mm. De bygger ju liksom inte stad. De bygger ju inte sammanhängande miljöer. Utan de bygger objekt bara. Så det blir väldigt konstigt också miljöer som de skapar liksom, för att de är så objektfixerade på samma mm. gång. Det blir ju också ganska elitistiskt då också kan man säga. När det är en select group, då, alltså en grupp mm. egentligen bara som kan tolka och, och, och se det positiva i det och det som man bara bryr sig om. Men, Men det är nu... deras identitet. Alltså, mm. de, är, de ser sig som ett avantgarde. Liksom, de, de förstår, de är upplysta och de måste leda allmänheten. Och att vi inte uppskattar all den här fulheten det är för att vi är okultiverade och förstår inte. Men om man bara förklarar för oss och ger oss utbildning så kommer vi också förstå att all den här fulheten egentligen är det bästa för oss. Alltså, det är... Jag vill inte involvera politik, men det är alltså mycket är väldigt lik kommunism. Liksom, mm. alltså, det passar människan väldigt dåligt. Och så försökte man utbilda människor och det funkade ändå inte. Precis som planekonomin fungerade ju inte. Under, alltså, sen Sovjet införde det så hade man brist på allting. Men av ideologiska skäl så fortsatte man ändå i 70 år. Liksom, och det är ju samma sak med modernism. Det har inte funkat sedan man började sen 1945. Men av ideologiska skäl så fortsätter vi. Mm. Så, så... Och, och, och som sagt, går man till ett gammalt öststatsområde så då ser du ju, då är det ju miljonprogram fast eh, miljardprogram kanske till och med. Om man ska. Ja men vi, vi, behöver, man behöver inte gå så långt. Varenda svensk stad har ju liksom miljonprogram av rang här och alla är ju idag utsatta områden. Därför att alla människor som har medel flyttar därifrån. Så det sker hela tiden en negativ selektion i de här områdena som är fula, modernistiska. Så att det bara blir människor med problem. Och då blir det ju inte, de inte behjälpta för att det finns ingen i deras när, närmiljö som kan socialisera någon form av normalitet. Så att det, det är liksom, och titta i Sverige vilka områden som är utanförskapsområden. Så har de alla en sak gemensamt. De är modernistiska områden. Det finns inga klassiska utanförskapsområden. Tvärtom. Varenda klassiskt arbetarområde är idag av övre medelklass hipsters. Mm. Och De har valt det av en anledning. Mm. Och Det har med arkitekturen att göra. Mm. Vad, vad säger politiker när du pratar med dem? Alltså, de håller med men politikerna har inte heller arkitekturfrågan som en, alltså en primär fråga. Och de, jag kräver inte att de ska vara insatta. Och deras problem är att de kan ju inte vara experter på alla områden. Och De experter de har på kommunkontoret är ju modernister. Så att även om de har goda intentioner så blir det rätt dåliga resultat än så länge. Tyvärr. Um, det finns jättebra politiker i Göteborg med nytt socialdemokratiskt styre som är helt fantastiskt, liksom, som ändå vill det här. Utan Problemet är mest alltså, alla kommunala tjänster, men alla de här som ska hjälpa de här. De är varken intresserade eller har kompetensen att hjälpa politikerna. För politikerna ska inte... Alltså, de vill det här och allt fler politiker vill ha klassiskt nu. Men utförandet blir så haltande. Just på grund av att den expert kommunala expertisen saknas helt och hållet. Så då får vi tyvärr både estetiska halvmesyrer och även funktionellt halvmesyrer. Liksom att det inte blir riktigt bra byggnader. För att de som ska hjälpa till, de, de, kommer inte kunna, de varken vill eller kan bistå på ett bra sätt. Och Vad beror det på det? att de inte kan ja, De stå? är utbildade på modernister ja, i hög mm. grad. Liksom, mm. så här och har en fientlig attityd till det här. Mm. Alltså det krävs ju liksom att utbilda utbildar alla kommunala tjänstemän, ingenjörer hela köret i liksom att, att bli klassiska ingenjörer, klassiska arkitekter, eh, klassiska samhällsplanerare, klassiska stadsarkitekter. Alltså he äh, över, liksom, över hela raden liksom, så måste alla utbildas om. Politikerna, förr i tiden så tror jag inte politikerna kunde mer än vad dagens kan. Liksom så här. Och de behövde inte lägga sig i så mycket i frågan just för att alla kommunala tjänstemän var så kompetenta i den här frågan. Nu är de inte det. Eller de är ju kompetenta. Alltså de skapar ju fungerar, funktionellt fungerande miljöer. Förstår det finns rinnande vatten, det är avrinning. All, allt det tekniska fungerar. Men sen blir det ju inte bra bostadsområden. Det blir inte de mänskliga kvaliteter som vi dras till. Och då blir det istället som så att alla som har pengar köper sig de här klassiska områden. Och alla andra blir ju, ju hänvisade till modernism i princip. Eftersom de, vad ska man säga, de klassiska miljöerna är så bristfälliga och vi bygger ju inga nya idag. Och så som det ser ut idag då, så det fortsätter det att byggas på det här sättet mm. nästan uteslutande eller, ja. eller ser vi några, några ljusglimtar? Så. Alltså, ljusglimten är ju alltså, internationellt sett så går det hur bra som helst. och Det är byggbolagen som leder utvecklingen. Därför att Byggbolagen har insett att man kan vinstmaximera på olika sätt. Det finns ju olika kundgrupper. Så det är klart om du bygger för lägre samhällsklasser så kanske politikerna måste ha mer politisk styrning. Men bygger du för övre medelklass så är det ju vinstmaximerande att bygga klassiskt. Det har man upptäckt i Tyskland på flera håll och det har man upptäckt i, vad heter det, i Paris förstäder. De vill ju locka väldigt många av de här vad ska man säga, lite ruffigare områdena runt Paris. Här. De vill ju locka parisisk medelklass som vill ha lite större lägenheter och mer grönska. Så de började, alltså det är helt självgående. De bygger klassiskt i massor nu i det här Paris förstäder. Klassiska stenstadshus. Det är inte perfekt klassisk arkitektur. Men det är ändå imponerande liksom att byggbolagen gör det bara helt vilja för att de vet att det här säljer. Vi kan ta ett högre försäljningspris på det här än om vi bygger en modernistisk byggnad. Så att det blir så att bara att kostnaden ökar med 5 så kan vi öka priset med 15 det är ungefär så som med allt egentligen. Om du tänker så här, varför kostar en Apple så mycket som den gör? Är det tillverkningskostnaden är det liksom, eller är det liksom designen och, och liksom identiteten som man får av Apple? Med byxor och allt så är det ju att vinstmaximering innebär inte att man sänker kostnaden maximalt. Utan det är att man kan vinstmaximera maximalt genom att öka försäljningsvärdet. Alltså det är pris som du kan ta ut från människor. Alltså människors betalningsvilja liksom för, för produkten. Så att det byggs massor. Sommarskolor i klassisk arkitektur. Jag var ännu i Utrecht i sommar. Den är för tredje året i rad. Så det utbildas nya unga liksom förmågor. Eh, man kan studera till klassisk arkitekt. Femårsprogram i USA nu. Ett separat årsrum. program alltså? Ja, som, ett separat ja. Program. du utbildas till klassisk arkitekt. Eh, så att det sker en massa saker. Och framförallt så finns det nu arkitekturuppror i hela Europa. Hela Europa, det är helt fantastiskt. Det här har jag kommit från Sverige. Jag kommer och Det har spritt sig till hela Europa. Mm. Jag var i Litauen här nu för, för några veckor sedan och, och träffade två som har grundat det litauiska arkitekturupproret här. Och det finns i Polen, det finns i Estland, det finns i Tyskland, det finns i Holland, det finns i 20 dussin här. De har varenda stad där nu. Är. Eh, Frankrike, Grekland. Serbien, Italien, Spanien. Överallt verkligen. USA har två stycken, det är ju så stort land. kommer liksom, mm. fler. Chile har ett, Mexiko har ett, Indien har ett. Så det sprider sig verkligen. liksom det här, För att vi alla människor, vi alla vill ha skönhet. Vi alla är så ruskigt trötta på modernismen liksom, som är påtvingad eh, på oss. Så att det är ju det positiva. För att det är egentligen inte så mycket vanliga människor behöver göra annat än att börja prata om det. Och förstå att det finns ett alternativ. Alltså, du behöver inte engagera dig och skriva på protestlistor eller någonting. Du kan lajka och dela någonting från arkitekturupproret. Då ser dina vänner det. Då blir ni medvetna om att fulhet är ett val precis som skönhet är ett val. Det finns ingen praktisk tanke med att bygga fult. Det är en ideologisk tanke. Mm. Vi kan lika gärna bygga vackert som vi kan bygga fult. Och det är ett val som arkitekterna gör. Så att om vi vill ha det vackert så måste vi välja det. Om du är medveten om det så kommer du prata med andra om det i något sammanhang. Inte så att du kommer prata om det varje dag men i något sammanhang. Och så kommer de prata med andra och så ändras om man ska man säga, samtalet om arkitektur i samhället. Att alla blir medvetna om att fulheten är pådyvlad. Att den inte är... För nu tror ju fortfarande majoriteten av människor att, att den här fulheten är någon form av nödvändigt ont. Om vi ska på bra bostäder så måste de vara fula. Mm. Eller att det, det går inte att bygga klassiskt Precis, vackra bostäder för att ja. det blir för dyrt. Ja. Ja. Det, alla de här sakerna är modernisterna som pådyvlar för att de på något sätt måste de rättfärdiga sin modernism. Här. och Då vill de ju säga att det går inte. Man vill på något sätt kapa modet hos människor. och Sen visar vi ju exempel, det har vi kommit över, vi visar bara en massa nybyggda exempel. Och det är därför tur har visa det visar nybyggda exempel. ja men det går. Och de har löst allt ekonomiska. Och de säljer dem och tjänar massa pengar. Då kommer nästa, nej men vi ska inte. Och då har man ju hamnat någon helt annanstans. Liksom. Och då frågar de sig varför ska vi inte? Och då kommer vi allt deras nonsens och då är det lättare att argumentera. Och de vet ju det. Det är därför de går på med nazistkortet så fort. Liksom här. Mm. För de vet ju att ska man ha en ärlig debatt så kommer de ju förlora. Mm. Och då kommer vi ju ifrågasätta allt de har trott på hela sina liv. Mm. Och det är ju inte bra. Så nej, det, nej alltså, ja, människor, just när man angriper människors världsbild då, då kommer ju alla, alla försvar fram såklart. Eftersom ja, alltså, det, är, tänk, det är ett hot mot identiteten. Ja, Tänk dig själv om du var liksom 70 år 1991 i Sovjet. Mm. Allt du har trott på i hela ditt liv var en lögn. Mm. Det är nog ganska hårt kan mm. jag säga. Alltså, då, mm. då, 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 då tror jag att människor hellre låtsas och tror på en vacker lögn. Men kommunismen var rätt ändå. Mm. Än att de liksom erkänner för sig själva att allt de trott på var fel. Mm. Så att det behövs ju liksom ett exitprogram för modernister. Hur de ska kunna ha, lämna modernismen med äran i behåll. På, eller som är självbilden i behåll. Mm. För det kom, allt kommer ju rämna bara. Liksom, så här, så att det, mm. Nej men jag, jag tror att precis som, ni, som du var inne på det, Mikael, just att man får upp ögonen för det. Och nu har vi ju, alltså internet har ju alla sina baksidor naturligtvis, informationsteknologi och sociala medier har ju sin baksida, men det finns ju också en, en extrem uppsida. Mm. Men det är lite de här anledningarna då som, som du har varit inne på som gjorde att du och några till, då, om jag förstått rätt, drog igång arkitekturupproret ja. och inte arkitektur. Om vi ska ta, alltså, verkligen så här grundarhistorien här, så börjar 2013, så startade jag en Facebookgrupp på svenska som heter Nyproduktion i klassisk tradition. Alltså förstå, jag jag, jag var inte slipad då liksom på något sätt när det gäller det här. Liksom Jag bara började, jag bara så här, okay, hur ska vi liksom, jag vill visa bara att med faktiska exempel, inte säga vi ska bygga klassiskt. Jag vill posta bilder på projekt alltså, som är byggt. Men var kommer det ifrån då från början? Var den övertygelsen att, att, att det går? Ja, alltså man kolla på nätet. Man mm. börjar googla på nätet. Alltså du, byggs det ny klassiska? som jag tycker att klassiker typ så vacker, Uh, alltså min första riktiga ha-upplevelse var 2003. Jag åkte till, till Wien här uh, och bara ”wow!” alltså, Kan man bygga så här vackert? Alltså, det var verkligen så här magiskt. Verkligen. Shit, vad vackert det var. Verkligen. Så det var verkligen så ögonöppnare. Stockholm är jättevackert, men Wien... Liksom, förstår, det finns sådana arkitekturer, att man bara så här gapar. Alltså. Och överallt så är det torg och så är det änglar som klättrar på varandra. mot Stockholm. Så det, det är så magiskt, verkligen, Wien. Uh. Men sen gick det ju några år och liksom sociala medier mognade lite. Och sociala medier var ju inte så mogna i början. här. Utan folk la upp bilder på sin mat. Och kattvideor. Ja, det här är ingenting för mig. Alltså, det här är bara typ idioter. Vad alltså, mm. liksom, bryr jag mig vad du har ätit till frukost? Sju, liksom. så, mm. Men det, det gjorde folk här. Men sen flyttade det till Instagram. Mm. Och Facebook blev liksom lite mer seriösa grupper. Ja, Facebook är ju lite döende nu. För det är bara vi, vi över 30 som använder <laughs> <laughs> <Så, laughs> um, men, det. Men, men liksom, Starta en grupp då. Visa, jag vill, jag vill ha förändring. Och jag hade ändå pluggat lite sociologi så jag har lärt mig liksom termer som diskurs och liksom hur, hur, liksom, hur samhällsdebatt och, sam och sam ramarna för samtal och allt sånt där fungerar. Det har jag haft enorm nytta av. Liksom. Och sen bara så här, hur ska jag nå en svensk publik? Ja, då måste man ju dels visa att det faktiskt går. att alltså man visar ett faktiskt projekt. Och sen också att det är, är tillåtet för att Vi kan bygga precis vad som helst idag. Vi skulle kunna bygga världens vackraste barockslott idag. Men vi tillåter oss inte själva att göra det. För att komma, alltså, så där kommer man in på diskurs, alltså samtalets ramar. Alltså vad vi tillåter oss själva att göra. Eh, och vi tillåter oss själva att göra någonting i Sverige, idag, min förståelse av Sverige. Om det görs i Berlin och New York. Mm. För de är rätt coola de städerna. som de gör det då är det okej okay för oss svenskar att göra det. Alla, det här är så här Stockholms perspektiv. Så ja, är alltså säkert... New York är ju alla Stockholmars idealstad av någon anledning. Ja, och alla som ja. flyttar till Stockholm. Det här duger. Jag hamnade inte i New York, men nu hamnade jag i Stockholm. Ja. Och det, man lever lite i sex och det sitter mm. alltså, du, det, det, ja Nu, nu raljerar jag. Jag är, ju själv, alltså, jag är inte bättre mm. än någon Nej, Jag är född och uppvuxen i Stockholm så jag, ja, alltså, jag, jag, får, jag får skämta om jag, Stockholm. Jag är inte bättre än någon annan är, <laughs> så Jag ska inte vara, vara så här märkvärdig. Jag, jag är inne i den svängen också. Liksom, så här, så att, så att, man vill liksom ha någonting. För att vi är fortfarande lite allergiska mot något som kallas för bakåtsträvande. Det är också en konditionering vi har haft. Att vi har lärt oss att allt bakåt är dåligt och att det är bara framåt som är progressivt och bra. så att Därför så måste man ju visa att i de här progressiva och coola städerna så byggs det massa klassiskt. Mm. Så det var en medveten, ja. en medveten strategi eller tanke mm. när det här drog igång? Ja, helt enkelt. för att då blir det så här, okej. Okay, för du kan ju inte anklaga New York för att vara gammalmodigt och reaktionärt. Det känns absurt att säga det. Mm. Liksom så här. Men om jag skulle bara visa till exempel, det är jättemycket fint i Ryssland, då kan man ju stämpla det. Ja men det är bara mm. sådana där som gör det. Men vi är upplysta, vi gör det inte. Mm. Varför det nu skulle vara upplyst att bygga fult, det, det vet jag inte. Men det är så tankarna, liksom, hur tankar formuleras. Och, och vi är ju gruppvalser gruppval, vi anpassar oss väldigt mycket till vad alla andra tycker. Jag gör det, du gör det. I olika sammanhang liksom så anpassar vi vad andra tycker. Och då liksom så blir det ju legitimt. Okej, okay, jag gillar det här och jag gillar det ännu mer för att det görs där. Och jag vet också att jag kan uttrycka det. Därför att man kan inte, man kan inte pådyvla mig i åsikter jag inte har. Just för att det är byggt i New York eller i Berlin. Mm. Ja, det har man ju det här, alltså, förebilder. eller man ska jag säga. Jag pratar ja, pratar jag om förebilder för unga. Och, men det här blir ju samma sak då. Ja, ja. så att ur det, lite blygsamt. Jag är ju ingen expert på sociala medier och marknadsföring. Men då, då kommer en kille, han vill vara anonym fortfarande. Gift, två barn, hela köret där. Bor i södra Sverige. Jag vågar inte säga mer. Här. Han, han får ha sin identitet här. Men han liksom inte heller någon utbildning i marknadsföring. Med riktigt jävla marknadsföringsgeni. Så att han startade tillsammans med mig då som han drev. Och de blev väldigt bra, för de blev liksom som två ben på samma kropp. De har lite olika inriktning. Arkitekturupproret lockar ju publiken som inte har ett specialintresse i arkitektur. 99,9 procent av alla människor i Sverige som är intresserade av massor av intressanta saker, men kanske inte just arkitektur, men som konsumerar arkitektur varje dag. Utan, alltså, man reflekterar kanske inte varför man gillar det här och inte det här. Så att han har ju fått alla andra människor, alltså alla icke-arkitekter och icke-specialintresserade att bli engagerade och intresserade genom hans sätt, hur han marknadsför och hur han har kickat igång det. Samtidigt som den gruppen jag drev var lite mer nischad som projektsida. I och med mina kunskaper i historia och socialantropologi så kan jag nosa fram massa saker från hela världen ganska lätt liksom, eftersom jag har intresse och kunskaperna. Så då har jag hittat projekt och så plockar Arkitekturupproret liksom russinen ur kakan hela tiden. Här. Så att det bästa jag publicerade där, det hamnade på liksom sida. Så det är en väldigt bra växelverkan mellan de sidorna. Och sen också, så jag behövde få skriva av mig, utlopp liksom för min skriva lusta Och göra en liten socialantropologisk beskrivning om det här projektet i, i södra Tyskland anknyter till det, det, det. det. Vad betyder socialantropologi? Socialantropologi är, liksom, är kulturstudier av människor. Alltså, vi är en etnisk grupp. Svenskar exempelvis. Uh, kurder. Människor på Papua Nya Guinea. Det finns en massa av olika stammar. Så det är liksom, varje etnisk grupp har olika föreställningar, myter. Uh, vad, som, alltså, vad som är rätt och fel. Och en historia som alla människor relaterar till. Även om du inte kan så du behöver inte vara expert på något av ämnena, men bara att du har växt upp i Sverige så har du en del kunskap om Sverige och, och kulturell förståelse för det svenska. Eftersom du, det är här du lever och har växt upp. Um, så det är väl socialantropologi. antropologi. Hur människor liksom relaterar till platsen där de bor. Och alla stockholmare har ju någon... Alltså förstå, inga specialdemokrater, ingen expert har ju någon relation till Stockholm och de olika delarna i Stockholm. Har de olika föreställningar om olika delar av Stockholm. Alltså Södermalm. Säger jag det så kommer de flesta tänka på vissa saker. Eh, Rinkeby så kommer människor tänka på vissa saker. Det är liksom de här aspekterna. Och det är ju samma sak i alla städer i alla länder. Liksom att olika stadsdelar, olika byggnader väcker olika tankar och associationer hos människor. Um, så att de har levt liksom sida vid sida. Och sen så bytte jag spår lite grann på new traditional. Så att den, blev, den blev på engelska. Då jag ändrade den till engelska. För att nå en internationell publik och framförallt också knyta ihop. För att jag märkte att det fanns liksom, i alla de här olika länderna så fanns det människor som var intresserade av det här. Och det fanns praktiserande arkitekter. Men varje europeiskt land är ju som en, en språkö. Polackerna är ingen som helst koll på vad som händer i Ungern. Ungern har ingen som helst koll på vad som händer i Tyskland. Och fransmännen har inte koll på någonting utan Frankrike. Alltså, så att det är liksom Förena alla de här människorna. Så nu är liksom New Traditional fungerar liksom, Därifrån så plockar människor från massor med olika länder plockar information som de sedan för till sina lokalgrupper. Så att den, liksom, den fungerar som ett, ett möte, internationellt mötesforum nu liksom, där människor plockar kunskap och information och lär sig också vad som händer i grannländerna. Och det är ju väldigt användbart också i argumentation. För att avundsjuka ja, är ju någonting som också kan vara användbart. Absolut. Här. Så att om du är liksom jag vet inte om du är slovak? Mm. Och så i Tjeckien bygger de jättefint. Mm. Varför gör inte vi det? Mm. Är vi sämre än dem? Ja. Och, och, så, och så vidare. Alla mm. länder har ju något som de har lite. Alltså en vänskaplig Absolut. med. Absolut. Ja, och vi i Sverige har det också. Mm. Om norrmännen skulle bygga jättevackert. Mm. Nej, det vi, hade vi, vi inte Nej, Nej, vi är ju bäst. Ja, så absolut. Att, varför gör de det där? Varför mm. kan inte vi göra det? Alltså väcka den provokationen. Mm. Och sen också bara att människor knyter kontakt med varandra. Så att man kan ju lära av varandra också. Liksom, så här. Och, och alla de här nya klassiska sommarskolorna som har kommit till de senaste åren, de har ju elever från hela Europa och hela världen till och med. Liksom. Främst Europa, men, men verkligen hela världen. Uh, nu när jag var där i jag träffade en jättebegåvad kille från Albanien som bor i Tirana. Fantastiskt! Alltså han är 17 år och vad han kan rita. Och Han kan liksom teckna de mest fantastiska klassiska hus och han lärde sig liksom skuggning och proportioner och skalor och allt sånt där. Och han har ju liksom fått ett nätverk nu över hela Europa. Så att all den här begåvningen som finns nu. Eftersom det inte är etablerat i varje land så kan man ändå fånga upp alla begåvade människor och de kan kanaliseras till länder. som det är så lätt att flytta inom Europa nu här, till länder där det finns praktiserande firmor. Så till exempel så kände en en, en äh, jätteduktig kroat. Och Han pluggade sen på en sommarskola i Cambridge. Och Sen så jobbade han för en brittisk firma, klassisk firma. Och nu har han startat eget i Kroatien. Så att det är liksom nu, nu, Alla de här nätverken som skapas via New Traditional. Och sen så sprider det sig sen liksom över hela Europa och hela världen för den saken skull. Så att det, och parallellt så drivs arkitekturrådet. Och och eh, jag driver inte någonting av det. Jag är med i styrelsen men jag driver inte någonting av det. De är jätteduktiga. Det är ett gäng. De är superduktiga. De håller igång det. De har skapat tävlingar. Och framförallt så uppstår det en massa systergrupper nu. Över hela Europa. Och norska arkitekturrådet är riktigt bra kan jag säga. De har nog fått jättebra genomslag nu också i debatten. Och sen som sagt holländska, tyska. Överallt kan du hitta samma sak. Och debatten är precis samma i alla länder. Ja, jag, jag kan bara reflektera. Jag, hade, jag tror det var några år sedan jag såg om det var du eller Arkitekturupproret eller någon som retweetade mm. någonting. Och det var just det här att alltså, man tog en, man bytte ut och hade byggt mm. ett, alltså ett klassiskt hus som såg ett hyreshus eller om du var med lägenhetshus. Och så såg det, och det var klassiskt, liksom det här mm. såg ut som det var byggt på, och runt, kring sekelskiftet. Mm. Min första tanke var ju så här, ja, men får man bygga så här? Precis. Och det, och, och det är så här? Det är en ganska sjuk tanke att få in. Det var, alltså, varför mm. skulle vi inte få göra det? Ja. Var, var, var kommer den tanken ifrån? Men, men det måste ju, ja, vi, ja. vi har säkert varit inne på det. Ja, men det är ju där, det är vad man, alltså sociologispråk här, då. jag ska försöka förklara. Det, det är vad man kallar för det här med, med diskurs. Diskurs är ramarna för samtalet. Jag ska försöka förklara det. Det var ju ändå 20 år sedan jag läste nu sociologi här. Du sätts Men, på, på ja, här. Ja. Men det är så här, inom varje område, exakt varje område inom stridsflyg så finns det ramar för samtalet. Vad får man säga? Vad får man inte säga? Och det är politiken är väl nästan enklast att förklara. den politiska diskursen. Höger och vänster är alltid beständigt. Men vad som är höger och vänster och själva spelplanen, ja. Nej, men den flyttas höger och vänster. Mm. Så en åsikt som var förbjuden för några år sedan är plötsligt legitim. Först för en falang och sen för alla. Så att egentligen så har partierna inte flyttat på sig utan det är hela samtalet har flyttat på sig vad som är tillåtet och otillåtet. Så diskursen är ramarna för samtalet. Vad man får säga, vad man får tycka. Och vilka åsikter som får framföras och vilka åsikter som inte får framföras. Så vi har alla konditionerats, omedvetet eller medvetet, att vi inte får göra det här. Mm. Och det är ju de arkitekterna som har kommit fram. Alltså Vi, vi har ju ändå ett tilltro, sen gammalt i Sverige, alltså förstår du, vi, vi har ju en tilltro till myndigheter och experter. Mm. men det sitter djupt rotat. Mm. Ja, för att vår stat har varit väldigt välvillig mot oss. Jag tror majoriteten av svenskarna kunde läsa redan på 1600-talet. Jämför det med Portugal eller något annat mm. land. Där så, ja, eller så länder är, idag fortfarande. Ja, ja. Så, så är det ju världsunikt. Liksom. Uh, så att vi har hög tilltro och vi har hög experttilltro. Så att arkitekten i egenskap av expert, om han säger att det här ska vi inte göra, då tror vi på honom. Mm. Och då, då tänker vi alltså Det är klart att vi fortfarande undermedvetet konsumerar vackra och fula miljöer. Men vi har på något sätt förbjudit oss, oss själva att, att tänka liksom, tanken att så här får vi inte göra. Arkitekturutrustning gör ju att vi visar att de här så kallade experterna är inga experter. Vi klär av dem därför att de är ju inte experter. Därför att de skapar en expert i någon som är bra på någonting. Och de är ju inte bra på att gestalta varken arkitektur eller stadsmiljöer. Då kan de ju inte kalla sig experter bara för att de har liksom läst fem år på universitetet och har liksom en, ett x antal högskolepoäng och någon form av examen. Och tar man från deras expertis Ja, då, då öppnas ju upp då öppnas den här diskursen upp. Och då frigör vi människor att börja tänka och tycka vad det egentligen är vi vill ha. Och då börjar du och jag tillåta oss att tänka men barockslott det är väl rätt fint? Mm. Och sen självklart, det, jag ska inte säga att det är så banal diskussion men då, då öppnar vi upp i alla fall fältet och då kan vi börja prata om vad det är vi vill ha. Och så får man ju diskutera saker och så efter, i det här samtalet så kommer man kunna precisera, sätta fingret på vad det är vi tycker om. Varför tycker vi om det? Vad, vilka känslor ger det oss? Och så får man förklara det på ett sätt så att människor kan ta till sig det. Och då har vi flyttat på hela samtalet och plötsligt så tycker du och jag att det är helt självklart att vi kan bygga barockslock om vi vill eller vad vi nu vill. Så att det är det. Ramarna för samtalet, var ju tillåtet att tycka, tänka och säga? Är vi mer ängsliga i Sverige än i andra länder? Inom vissa områden, inte andra. Uh, det här är min bedömning, och den är säkert inte unik. Men svenskar har ett fantastiskt tekniskt självförtroende. Men ett uruselt kulturellt självförtroende. Jag tror att Rocken, om du kommer ihåg den här serien. Han skrev det ganska bra. Att om de säger att vi ska äta skit i New York, då gör vi det i Stockholm. Mm. Alltså det, det är liksom... Vi, vi, är så, vi är väldigt duktiga på att kopiera amerikansk kultur. och göra en, Inte komma på någonting själv men förstår du, vi har ju jättemycket världsartister. Jättekända för liksom mode design. Men det är inte så mycket spännande saker vi gör. Utan vi gör liksom något som de har kommit på och så gör vi det till vårt eget. Så här. Men det är just det här att man har, väldigt, man har väldigt dåligt självförtroende när det gäller kulturell, alltså, våra kulturella egenskaper. Och därför så, så litar man mer på vad de säger i de här trendiga städerna. Det var därför jag tog New York och Berlin som exempel. Än vad vi själva tycker och tänker. Vi värderar inte det. Och det är därför man som svensk först måste slå ut landet innan man tas på allvar i Sverige. Mm. Ja det här, är lite sjukt ja, egentligen faktiskt. Ha. Och sen är det väl också om du tänker musiken. I de flesta länder jag besökt så föredrar folk att folk sjunga på sitt eget språk. Mm. För de viktigaste människorna är det egna landets befolkning. Men I Sverige så vill alla sjunga på engelska för det viktigaste ja. är att slå utlandet, inte att slå i Sverige. Mm. <laughs> slå i Sverige gör det om du sjunger på engelska i utlandet. Mm. Men i liksom, vilket annat land som helst så vill man ju sjunga på det språk som människor har lätt att ta till sitt hjärtat och det är ju modersmålet. Så att det... Mm. det här ja. där, där behöver inte vara sant. Där är du dina reflektioner. Din teori eller hypotes, eller vi ska mm. kalla det, det, det resonerar ju med, med, med saker som jag själv har känt, som vi inledde samtalet med, att jag mm. själv då, på ett privat plan liksom, försöker utforska mm skönhetsbegreppet. Mm. Och just ja, arkitektur är ju på något sätt, för mig i alla fall, mer angreppbart än mm. ja, kanske annan konst. För vissa är det säkert musik och sådär. Men, mm. men, men det är spännande för det resonerar och, och jag drar ju kopplingarna till det här med, mm. med, med postmodernism och mm. ja, humaniora, just hur det har jag vi, säga. vi kan ta något som du kan relatera till. Stridsflyg. Just det, ja, eller, eller gillar du bilar? Jag är ingen car guy så men, okay. men absolut. Jo, men det, alltså alla gillar ju, men det är samma sak där. Alla ja. gillar ju eh, bilar. Om du har två bilar med exakt samma prestanda, den ena är snygg och den andra är ful. Mm. Vilken kommer folk välja? Mm. Och varför? Mm. Och är det till och med inte så att vissa människor kommer välja en bil som är snyggare men har lite sämre prestanda än en ful bil med bättre prestanda. Mm. Så att skönhet är liksom en enormt betydelsefull funktion. Och det fattar ju alla i en fri marknad. Bostadsbyggen är tyvärr en väldigt... Ja, den är inte en perfekt marknadsekonomi. Tyvärr. Annars hade vi ju sett klassiska arkitektur bara rakt av. Liksom så här. Men de flesta andra produkter, alltså sällanköpsprodukter, alltså som telefon och bilar och sånt där, då är som det är så lätt för oss att välja och det är inte livsavgörande och vi har så många alternativ. Då är ju design avgörande. Mm. Jo, och det har Där, väl med känslor att göra kan jag tänka mig. Ja, mm. precis. Och det är ju det som företagen, alltså de vill både ha känsla, de kommunicerar en känsla och skönhet och att du är lite bättre som har den här produkten om du köper just den här produkten. Uh, så att därför så är det så viktigt att bilen är snygg. Att det, det, dels att den, för att den ska sticka ut, Att den är både att den sticker ut från de andra och att den är snygg. Att din, kavaj är snygg, att dina skor är snygga, att din telefon är snygg och det här med stridsflyg också. Alltså om du tar det alltså hobby, alltså folk som ändå har liksom någon form av intresse, jag vet inte liksom, i det här med stridsflyg så jag tror väl liksom att F16 har fler fans än, än den här vad heter den här tankförstörarna? A10. Mm. Warthog. Mm. Den, den är cool. Alltså, den, den är nästan cool. fulsnygg på något ja, sätt. Den är, ja den är fulsnygg ful, kan jag ja, det, det är väl häftigt när liksom, man har liksom, miniguns som skjuter mm. så här. Typ. Men alltså, det, det är väl liksom så här att till och med där så tror jag liksom, att snygga stridsflyg har mer fans än mer funktionella stridsflyg. Mm. Allt annat lika. Liksom, så här. Ja, och sen så har vi sådana saker som då klassiska ljud mm. på gamla eh, stora eh, kolmotorer mm. på, från andra världskriget och, och lite sånt där. Mm. Och, och proveniens. Nej, ja, men det finns ju någonting. Det är just ju med känslor. Det. Absolut. Ja, och där, där kan man komma in på elbilar. Mm. Alltså, kan du kan ju inte gasa. Alltså, kan du, gasen i botten 0-100. Det kommer inte låta någonting. Nej. Nej. Då dödar du ju liksom en del av liksom skärmen med det, hela. Mm. Så att det, det är liksom Skönhet är ju en del av liksom en holistisk del som ska ge oss en massa olika känslor och associationer. Och, och därför är skönhet en jätteviktig funktion inom alla områden, arkitektur inkluderat. Så att Det här kan ju alla som lyssnar på den här podden relatera till. Liksom. Så det är du är intresserad av, om det är heminredning eller bilar eller vilken hobby som helst. Hur viktigt är skönhet för dig om du reflekterar över hur mycket väger det in att den produkten eller, något sånt där, eller utrustningen är vacker och snygg och tilltalande jämfört med den rena funktionaliteten? Jag tror att det kommer att överraska eller, när man reflekterar mm. över det. Som sagt, jag tror att människor, jag tror liksom människor går på känsla och inte reflekterar över Men om man reflekterar över det så kommer man se att, liksom, att oj, jag valde den här för att den är snyggare. Mm. Och sen i efterhand så, så så fungerar vi människor att vi rationaliserar vårt efterhand. Jag var inte så ytlig. Nej, det, var det, ändå. det var för att det var den bästa pris till äh, ja. funktion och sånt. Ja. Så att det, det, är liksom, det, det, det är jätteviktigt och det var jätteviktigt med och arkitektur fram till 1945 i princip. Och sen så slutade vi bry oss och då blev hela, modernen, alltså hela världen ful. Mm. Alltså, titta på bilder på Rio de Janeiro på 2030-talet eller Hongkong på 2030-talet. Vad vackert det var. Och idag är det jävla betonghelvete. Liksom, mm. Och det är liksom, har ingenting med fattigdom att göra. Ingenting ideologi. Mm. Så att det, det, det är tragiskt. Liksom, så här. Alltså, vilken, för att, jag tror det aldrig har byggt så mycket i människans historia som de senaste 50-60 åren. Just för att befolkningen exploderade efter liksom, mm. andra världskriget. Och det sammanföll tyvärr med modernism. Mm. Kan du tänka dig liksom, om alla länder på jorden hade samma tillväxt som Europa hade liksom, på 90 talet vad vackert det hade varit. Mm. Kan du tänka dig Gulfstaterna om de hade blivit sten, alltså, så snorika som de är idag? Mm. Sekelskiftet. Mm. Det hade ju varit Aladdin. Det hade varit arabiska natt liksom, mm. rakt av. med. Alltså, det hade varit hur vackert som helst. Mm. Och idag så är det glasskyddskrapor som ingen bryr sig om om, om 50 år. Liksom, så här, liksom, så här. Alltså, man kan säga att de är coola på håll, på håll. Men kommer du nära dem så är det döda, sterila miljöer. massor liksom, mm. massa blåsiga utrymmen runt omkring. Men där har de väl lite börjat bygga sådana här ja, vad är det? Världs, världsöar där de, där de mer ja, hoppar på olika kontinenters specifika. De har väl alla, alla sorter där. Väldigt dyra gimmickar. Liksom. Och återigen, allt är coolt. Mm. Alltså det är ju en wow-känsla, ja. men det är en väldigt kortvarig känsla. Mm. Alltså, det är inte en beständig känsla. Inte tidlöst. Nej, utan om du besöker en gång så bara wow, det här var häftigt. Mm. Men alltså, du, du ska ju, om du lever i det, blir det en ba, bra bakgrundsvy till livet? Mm. Vem promenerar i Dubai? Mm. Tar du bilen så ser väl allting häftigt ut på något mm. håll. Men kan du promenera? Hur trevligt är det att vara nedanför en skyskrapa? Mm. Alltså nere på bottenvåningen där, liksom och gå utanför en skyskrapa. Det är återigen väldigt mycket döda, tomma utrymmen och parkeringsplatser. Så att det är liksom bara en hägring allting. Mm. Och coolt vet ju alla att det, det är ett värde som inte håller så, här, så mm. länge. Uh, så att om 30 år så finns det ännu häftigare, coolare, mm. jag hatar att säga ännu coolare glaskrapor. Mm. Och då är glaskraporna som byggdes idag inte lika inte coola. Häftigt, ja, och då river du dem och så bygger du nytt. Mm. Och då kommer vi in på ytterligare så här, det här med ekologisk hållbarhet. Alla vill att vi ska rädda klimatet och att det ska vara bra. Men om du bygger byggnader som bara rivs vart 30 år, det är ju inte klimatsmart någonstans. Nej. Och ta här i Stockholm där vi bor. Men som sagt, hela Sverige, hela världen, är exakt samma sak. Varför bevarar vi gasklockor som är 100 år gamla? Nu på, på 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 vad är det, Gärde, eller Djurgården? Mm. Liksom så här, varför bevarar vi dem? Skulle någon komma på så här, men vi ska bevara de här gasklockorna från 70-talet. Det är ingen som kommer göra. Ja, men här är vi en fabriksbyggnad som är 100 år gammal. Ja, men den bevarar vi. Kommer de förvara en fabriksbyggnad byggd på 60-talet? Nu är det till och med så att kraftstationer, i Storbritannien så är det en jättehäftig elverk från 30-talet. Jag tror Battersea, Power Station någonting. De har gjort om den till köpgallerier och allt sånt där. Eller? Och den är så den är så, här art deco, så, är det så himla häftig, kontrollrummet är liksom, mm. det är framtiden. Det är som, som verkligen futuristiskt fast det är liksom från 30-talet. Ja, om man tittar på Västerås Steam, alltså hela ja. den byggnaden. Ja. Där ja. Man Ja. Så att en miljövänlig byggnad är en byggnad som har värde utöver dess fun alltså praktiska funktion. Mm. Och då vill vi bevara den. Då kommer vi varje generation att se att det här är någonting vi vill bevara. Och då kan vi omvandla den också. Så att vi är, behöver ju inte gasklockan för att bevara gas i idag. Men den är så vacker mm. och så rik och så kulturellt uttrycksfull. Nej, vi måste bevara den. Vi må och då hittar vi ett annat användningsområde för den. Och då är det ju miljövänlig byggnad. Den kan stå i all evighet. Bara för att varje generation kommer se att säga, Men det finns ett värde i den här. Vi bevarar den. Medan ingen ser ett värde i en glasskrapa eller, eller liksom, ja Förutom arkitektkåren så ser ju ingen, tycker ingen som tycker att hötorgsskraporna är vackra. Nej. Här i Stockholm. Uh, och det är ju ingen som tycker att, att uh, de gamla 60-talskåkarna, ja, Malmskillnadsgatan var jättevacker innan man rev allting. Mm. Att de här 60-talskåkarna var nog någon värde någonting. Ja, vad gjorde man då? Man rev dem och så blev man ny modernism. Mm. Man, man ersätter betongen med glas. Det är ju inte hållbart. Om 30 år kommer vi riva dem. Mm. Och så fortsätter cykeln tills man, man bygger någonting klassiskt som har liksom värden utöver en praktisk funktion. Då bygger man miljöbyggnader. Så att det, och då bygger man ju också klimatsmarta byggnader. Mm. Jo, Livscykelanalysen eh, ja. eller vad säger man? Livscykelkostnaden. Livscykelkalkylen blir ju bra om saker och ting står väldigt, väldigt länge såklart. Ja. Ja. Mm. Ja, precis som klädesplagg. Alltså, om du har ett, ett kvalitetsplagg som håller i 20 år, det är ju bättre för miljön. Om du köper någonting skräp som håller i två år. Mm. Så att det, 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 det här liksom, man har inte tänkt så mycket på det här tidigare. Men ju mer man, man analyserar det klassiska, liksom bara levererar i varenda område. Alltså, som sagt, Det är klimatsmartare, det är mer socialt hållbart. Eh, och nu också som sagt, det slog mig när liksom, jag var, var med en, en, en ny vän här och vi, vi spelade in en podd där då. Och vi gick på Östermalm och bara, men det här är ju för guds skull, man pratar om feministisk stadsplanering. Det här är ju feministiskt. Därför att du har inga konstiga döda utrymmen som du har i varenda, om du tänker varenda så här Farsta och alla sådana här modernistförorter. Så finns det alltid en massa konstiga buskage. Det finns alltid en massa konstiga vinklar där någon kan gömma sig. Mm. men som man gick en gata, liksom, jag kommer inte ihåg vad alla gator hette, vi gick Du har liksom perfekt överblick hela tiden. Och mm. portarna är inte djupa. Det är ingen som kan gömma sig runt ett hörn. Eller nej, jag har också, inte reflekterat det också, över tidigare. Men det när du säger det, så sagt, min mamma bor på Östermalm jag har varit där ganska mycket. Då är det liksom, ju ja. tryggt. Mm. Då behöver du inte vara rädd. När du, alltså du, det är klart att det, är alltid, man, det finns alltid en... Jag ska inte säga att alla, alla alltid är rädda liksom, så här, när man går ut Men det, det är ju bra och skönt, särskilt om det är mörkt, att du har liksom, en överblick över din miljö. Det gäller både om du är man eller kvinna. Och det har du ju bättre i stenstaden än vad du har i förortarna. Just för att det finns alla de här konstiga döda vinklarna, ytorna, konstiga buskagen, parkeringsplatserna. Allt som skapar en miljö där du har svårt att, att se liksom vad som finns runt hörnet eller vad som finns framför dig. Ens, liksom. Åtminstone så blir det någonting som påverkar en omedvetet. Ja. Eh, som ja. man kanske inte kan ta på. Men, men det är som, som vi har varit inne på flera gånger. Just att, att du hastar. Mm. Så du du passerar inte, du hastar Nej. förbi tills du kommer till en plats där du känner att du har överblick och du känner dig trygg igen. Mm. Hur relaterar offermentalitet till allt det här? Ja, det är ju lite... Alltså nu, nu vi lever ju i väldigt konstiga tidsålder och vi importerar. Eh, USA är ju blivit lite, lite det nya Sovjet. Och när jag säger nya Sovjet så är det en exportör av dåliga idéer. Eh, så att USA så har den här konstiga woke-kulturen kommit upp. Och det här är inte någonting... Alltså det, finns ju, det här är, har ingenting med, med liksom det saker som woke-kulturen belyser. Utan det är snarare mentaliteten. Och woke-kulturen är ju liksom en offermentalitet. Och det är såhär, viktig olympics. Alla amerikaner på twitter som är liksom åt det hållet. Här, de, de är survivor of någonting. Alltså alla ska vara ett offer. Mm. Jag bröt armen när jag var fyra år, survivor. Mm. Alltså alla tävlar om vem som är mest traumatiserad och sådana där grejer. Och då, jag vet inte, då, då, kom, då sprids de här tankarna. Och då kommer också den här väldigt, aggressiva diskussionen där man försöker brännmärka alla som har en åsikt om att vi vill ha arkitektur. Fascism, nazism. Alltså Det är verkligen otäckt liksom, att de går igång på en gång och ska hela tiden försöka brännmärka en. Alltså att man har någon form av reaktionära åsikter. Uh, och Det är så, liksom, så, så bisarrt för att vad ska man säga, den klassiska arkitekturtraditionen har ingen politisk strömning. Enskilda stilar har alltid haft liksom, en politisk, alltså förstår höger, vänster, arbetare, överklass och sånt där. Men inte traditionen i sig utan det är liksom bara ett löst ramverk. Alla kan hämta någonting ur den. Det finns inte heller inte något bestämt antal klassiska stilar. Det finns oändligt antal klassiska stilar. 99 procent har inte skapats än. Utan det är ju framtida klassiska arkitekter som gradvis så kommer det ske någon liksom konst av nya klassiska stilar. Så kanske en fortsättning på art nouveau eller jugendstil som det heter på svenska. Eller art déco eller svensk nordisk race. så att man tar vid där det tog slut senast och så bygger man vidare på det. Ja. Um, så att, Det finns inget politiskt men de här människorna försöker, hela offerkulturen och vågkulturen försöker stämpla det här som politiskt. Och då kommer man ju också med det här löjliga med white supremacy. Och det, det kommer vi ju få höra i svensk debatt också eftersom vi importerar alla tankesätt. här. Och det är också väldigt bisarrt. Vi förespråkar klassisk tradition. Det finns inte en klassisk tradition. Det finns flera alltså, utifrån de olika kultursfärerna på jorden. Här i Europa så är det, en klassisk, det som klassisk tradition här är den ursprungliga grekisk-romerska. I Mellanöstern så är det islamisk. I Sydasien så är det liksom hinduisk-mogulisk klassisk tradition. Och i Östasien så är det liksom ursprungligt i kinesisk klassisk tradition. Men det finns olikheter men i grunden så söker ju sig alla efter liksom någon form av harmoni och symmetri och ordning. Så att de är ju mer lika än vad de är olika egentligen. Så det här är ingenting exklusivt för Europa. Människor i hela världen vill ha skönhet och har strävat efter skönhet och kulturellt sett så har de liksom kämpat för skönhet. Det är inget kolonialt förtryck vi ser Nej, alltså? det är inget kolonialt förtryck och vita människor och bla bla bla. Utan det är liksom alla människor världen över har strävat efter det här utifrån sin egen, egen kultursfär. För det är oftast inte individuella länder utan det är kultursfärer som uppstår på olika sätt. Så att alla har strävat efter det här, alla vill ha det. Det som är kolonialt förtryck det är att vi exporterar modernismen till hela världen att Alla liksom arkitekter, oavsett var de är världen över, har skolats i Europa och lärt sig att de ska bygga fult. Och på något sätt så har man, modernismen är ju så reducerande också. Alltså, tänk dig massa unika kulturer världen över och du kan, ju inte se om en byggnad, du kan ju inte se en modernistisk byggnad. En glaskrapa i Bangkok, hur ser du att den är i Bangkok? Den skulle lika gärna kunna vara i Brasilien eller Australien eller New York. Alltså, allting som skapar det vackra och unika med olika kulturer det reduceras och det reducerar också oss människor. Vi är konsumenter. Vi ska förvara från elementen. Sen går vi och arbetar och producerar och sen konsumerar vi. Det är otroligt reduktivt. Allt det liksom vackra kulturella det, det reduceras bara till något postmodernt. Alltså någon, någonting som du kan konsumera. Så att, jag vill att ju den klassiska traditionen ska leva i hela världen. Och det kämpar vi för också. Därför har vi ju studenter från, från liksom Kina, Indien. Jag har varit i kontakt med, med en, en uh, kinesisk professor som pluggade i Gävle högskola som liksom skrev om han hade någon matematiska fraktalteorier om vad skönhet är. Uh, och han är nere i Hongkong universitet nu. Och startat liksom ett program här för att utforska skönhet. Och han ville ha en massa före och efterbilder som frukt producerat. Han ville, ha, han ville träna en AI och, känna igen skönhet. Väldigt intressant. All right, uh. Problemet är att han vill ha flera tusen mm. och så många har vi inte skapat än. Och det är uh. det här, vi gör ju alla det här på fritiden som mm. jag inte har kunnat leverera. Liksom det än. Um, så att det här är liksom globalt, men vi vill se en värld där du, känner, du ser att du är i Afrika eller Nigeria till exempel. Du, se, du ska se att du är i Thailand. Du ska se att du är i Japan. Du ska se att du är i Sverige. Alltså du, du, liksom, du ser vilken kultursfär du är i kombination med det nationella. För att även om du har en stil Ta en stil som folk, människor kanske känner till men inte vet så mycket om. Så ta barock. Klassiska stilar till skillnad från liksom allmoge eller den vernakulära arkitekturen är ju internationell för kultursfären. Men svensk barock är inte samma som spansk barock. Man ser att det är samma stil men det är variation beroende på liksom landet. Um, så att vi vill liksom se vad vi är någonstans i världen och vi vill se de kulturuttryck som finns i varje land. Då blir världen mycket vackrare och rikare. Mm än att vi alla reduceras till globala konsumenter som ska shoppa och jobba i en glaskrapa. Så det... Ja, det låter ju inte särskilt eh, rasistiskt eller förtryckande att man plockar fram det unika för respektive land. Det låter ju snarare tvärtom. om man kan inspireras av andra kulturer mm. också. Och det här gjorde man ju väldigt mycket förr. Det finns otroligt mycket spännande kulturmöten och kulturblandningar i det klassiska. I Europa var man jätte... ja, vi vet ju att vi var jättefascinerade av det kinesiska. Om du tänker Haga, vi har ju Kinas slott. Mm i Stockholm och det finns Kina slott i nog varenda europeiskt land. Mm. Och man tillverkade kinesiskt porslin i Europa. Mm. Alltså man var så otroligt fascinerad av Kina. Och sen under 1800-talet blev det Japan. Och man var jättefascinerad av Japan och inspirerades därifrån. Inom arkitekturen så har vi ju vad heter det nu, en väldigt mycket spännande synkronismer som har skett. Alltså sammanslagningar mellan de kulturer. Det är samma sak som fusion i ja, restaurangvärlden. Fusion, precis, då. fusion i ja. restaurangvärlden. Mm. Vi kan ta ett exempel här. En stil som var populär på 30-talet, art deco. Och när, när jag säger art deco så tänk på de här snygga skyskraporna i New York. Tänk dig chrysler bilder mm. och sånt. De flesta har väl någon, någon bild. Liksom. Så man behöver inte kunna nå, några detaljer, men då, då har ni någonting, en bild framför mm. i alla fall. Och då kombinerar man det med så här, astekiska estetiska uttryck. Så man skapar någon, en stil som kallas för mayan revival. Mm -hmm. Så man kombinerar den här art déco, tänkte jag, så alltså Chrysler Building med mesoameriska stilelement och uttryck. Hur häftigt som helst. Mm. Och art déco, just art déco, har varit väldigt spännande just för att du har i Shanghai byggt man kinesisk art déco. Så den här art déco, men det är väldigt mycket så att du vet tranor och andra kulturella saker, figurer och tecken och liknande som finns liksom i, i i den kinesiska tankevärlden. Och det finns indisk art déco. Det har skett med hur mycket sådana här blandningar som helst. Eftersom min mamma är judinna så har jag kopplat till Israel. Oj, nu ska vi inte prata politik här och vad som händer nu. Men eh, vi pratar bara om historia här nu. Vi tar inte ställning till någonting. E så i alla fall när, när de första liksom, vad ska man säga, när man, judarna kom till när de första började bygga liksom, vad ska man säga, städer och sånt där i, i brittiska Palestina-mandatet. Så var det väldigt mycket diskussion om liksom, alltså vilken stil man skulle ha. Och en del var väldigt så här, för en del var det väldigt viktigt att man skulle, liksom, man skulle visa sig civiliserad. Så man skulle bygga europeiska stilar. Så då uppkom det hebreisk jugendstil, hebreisk nationalromantik. Alltså det är fantastiska blandstilar. Och sen så kom det en motströmning till det där. Där man sa att här, vi, vi härstammar från mellanöstern. Vi ska bygga orientaliskt. Så då byggde man istället en orientalisk inspirerad strid när man tog väldigt mycket inspiration av den islamiska arkitekturen. Så man byggde liksom moderna skolbyggnader och liknande. Där, men man hämtade inspiration och ornamentik och liknande från moskéerna i området. och sånt där. Så att det, Kulturmöten har alltid skett och det har lett till väldigt mycket intressanta saker i historien. Så varför inte fortsätta? Alltså det finns ju 150 nationaliteter i Sverige idag. En del är större än andra. Varför inte? inte De låta det delvis avspegla sig i arkitekturen. Alltså om vi har nu en intressant grupp, alltså varför inte göra en fusion av det svenska och det landet där man kommer ifrån? Så länge det passar. Alltså det ska ändå kännas som att det är Sverige, mm. men att det ändå blir, det kan bli ett lite spännande kulturmöte här, en del byggnader. Eller vår ornamentik, om vi gör nya byggnader med ny ornamentik, avspeglar vår tid och vad som händer i vår tid och våra ideal. Det finns hur mycket som helst att inspireras av. För det har väl aldrig hänt och gått så snabbt som det gör idag. Så det finns massor att inspireras av. Massor med liksom fusion som har uppstått. Och nya tankar, ny teknik, nytt, nytt allt möjligt här som liksom vi kan avspegla i det vi bygger. Självklart så Självklart vi, ska vi fortfarande ha antika stilelement liksom i det vi bygger. Och, och, men samtidigt så kan vi göra precis som Art Deco, vi kan ta Smycka med bilar och flygplan och allt möjligt. Det som är häftigt med art déco är just att den känns så modern. Just för att mycket av det man tyckte var fantastiskt på 30-talet tycker vi fortfarande är fantastiskt. Alltså man var fascinerad av explosionsmotorn och bilarna och flygplanen för att det skulle lösa så många problem. Alltså fattigdom och liknande. Så man, I ornamentiken så ser man ju bilar och flygplan och tåg och, och allt möjligt. Här på Stadsbiblioteket, om du kikar på det, finns ett ornamentband runt hela Stadsbiblioteket i Stockholm. Och där ser du barnvagnar, mikroskop. Alltså Just verkligen, mm. alltså verkligen så här, alltså saker som var nytt och modernt mm. då. Och sen går du in genom entrén. Och då ser du liksom anti någon antik relief som jag tror föreställer Iliaden. Mm. Uh, så att du har både koppling till det antika och samtidigt till framtiden här. Det man såg här. En fot i, i, i myllan och en, mm. en fot liksom framåt här. Då. Och det känns ändå tidlöst på något sätt. Ja. Så att det, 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 liksom, det finns hur mycket kreativitet att släppa lös som helst i det klassiska. Utan man behåller ett bra ramverk, hur du gestaltar själva byggnaden. Och sen hur vi smyckar den blir ju för varje tid unikt. Och även att, man får, att det kan finnas möjligheter för, för uttryck, då, alltså konstnärliga uttryck, då, men att man behåller det här. Klassiska konstnärliga mm. uttryck vill jag säga, för jag vill mm. inte ha banala bananer som är påklistrade Nej. på fasader. Utan precis som förr, alltså, för att kunna skapa någonting så måste man kunna lära sig. Innan du kan skapa en vacker, en vacker gitarrkomposition så måste du kunna spela gitarr. Och det är det här liksom, modernisterna inte fattat. Om du ska kunna skapa vacker arkitektur så måste du först lära dig liksom, hur du gör. Det finns en kunskap hur du gör utifrån den kunskapen. Sen kan du vara kreativ när du behärskar liksom, själva ramverket. Precis som att du kan först skapa musik när du kan läsa noter och skriva noter mm. och, och, och ja, spela instrumenten också mm. oftast. Ja, min mormor sa alltid det att man ska veta vad bra bordskick är. För då vet man vad man bryter mot. Ja. Så att det, men det är väl en jättebra ställe att sätta punkt. Jättespännande diskussion. Mm. Det känns som att vi hade kunnat springa vidare på många saker. Jag börjar tänka på andra samhällsströmningar som jag börjar tänka på det här med, med, med religion och att vi har plockat bort Gud. Och, och jo, jo det, det, det är faktiskt väldigt intressant. Det här kan väl väcka kontroverser. Det är bra mm. att vi kommer till det sista här. Alltså, det finns ju, det här är inget för eller emot argument för Gud. Men fördelen med Guds tro var att det fanns en objektiv sanning i samhället. När du plockade bort Gud, då kom ju relativismen, alltså att moral är någonting vi människor själva skapar. Mm. Det ledde ju till två ganska stora avarter som vi vet. Både nazism och kommunism mm. var ju så att om Gud inte finns så är det vi själva som skapar moralen. Nu ska jag inte säga, jag vill absolut inte säga att, att det leder till nazism och kommunism. Utan det är bara just att relativismen kommer sig av sekulariseringen i samhället. Mm. Eller att den kunde få rot. För det, är ju svårt, det har varit svårt att argumentera. Och de argument vi använder idag är ju inte religiösa. När vi är här talar om skönhet eller att det finns en objektiv sanning. Utan där pratar vi om biologiska argument. Alltså förstå hur, hur vi människor egentligen mm, och hur vi mår och reagerar. På det. Ja, och hur vi fungerar mm, liksom mm. Så här. Men ja, sekulariseringen var en, en, en del av det hela. Mm. Med det sagt, jag tänker inte tala för eller emot Gud, men, men det är ett faktum i alla fall. Mm. Liksom, så att det, mm. Ja, men jättespännande diskussion och tack så mycket Mikael för att du kom hit. Och vill du stödja eh, Maxtent så kan du bli månadsgivare på Patreon och då får du ju tillgång till våra episoder innan de släpps. Eh, du kan också boka mig om du vill ha en inspirationsföreläsning eller en ledarskapsutbildning. Och då pratar jag ju om de principer som jag tar med mig från flygvapnet och som fungerar precis lika bra i det civila livet. Och jag finns ju på Youtube och sociala medier under snabbla Max Vilman Mikael finns ju på mikael understreckdiamber diamant på x och då är det Mikael med ch. Och på Instagram så heter du Mikael Diamant i ett enda ord. Yeah. Och man kan också gå in på din hemsida och då är det newtrad.org om yeah, jag inte minns fel. Har du något annat sätt Mikael om man vill engagera sig och, och bidra till att sprida klassisk skönhet i samhället? Alltså, slaktivism som jag nämnde är alldeles utmärkt. Gilla, dela lika. Alltså, gilla, och dela och likea liksom på, på olika sociala medier. Så att du medveten gör dig själv och andra. Att vi kan bygga vackert. Det är ett val. Men självfallet om du vill engagera dig lite djupare, ta kontakt med någon på Arkitekturrådet eller ta kontakt med mig. Alla har någonting att erbjuda. Alltså alla har någonting som de kan bidra med. Vi behöver alla specialkompetenser. Uh, och det är alltid nyttigt med fler kontakter. Så det är bara att höra av sig om man vill. Har man tid så får man hjälpa till. Alltså Arkitekturrådet är ju en helt och hållet en frivillig organisation som består liksom av, av dussintalet olika människor med helt olika intressen, utbildning, politiska åsikter. Det finns ingen slagsida åt något håll kan jag säga. Uh, jag har varit mer åt vänster ett ganska långt tag här nu. Uh, så att det är, bara engagera sig, bara höra av sig. Vill du säga hej, jag är intresserad av att hjälpa till. Eller hej, jag vill tipsa om det här. Vi är beroende av det. Så kan man bidra till ett bättre Sverige. Mm. Men som sagt, det är jätteenkelt annars. Gilla, dela, medveten, gör dig själv och andra. Det behöver inte vara fult. Det är arkitekterna som vill att det ska vara fult. Ja, men med de orden, tack så mycket för att ni har lyssnat. Och till nästa gång, det här är Max och Mikael Diamant, Fly Safe.